Välkomna allihopa till episod 2 på den här serien. Det är väldigt kul att vara tillbaka. Väldigt kul att se er tillbaka. Alltså, det var väldigt snällt och fina kommentarer som jag hade fått. Ja, det är inte många som är kvar jämfört med hur det var tidigare, men det är kul att ändå hålla på med det här. Jag gör det här för det är kul. Självklart hade det varit mycket roligare om det var fler som tittade och så. Men självklart, kommentarerna var det mesta att jag var tillbaka och så jag uppskattade väldigt mycket. Så tack så mycket för de fina kommentarerna. Men ni hade inte sagt vilken spelare vi skulle ta. Det var bara en enda kommentar som ville att vi skulle ha Sam Larsson. Så honom ska vi se hur mycket han kostar. Och så ska vi köpa honom i laget om det går. Åh, vilken billig Sam Larsson, nej! Ah, sicken otur vi har. Den billigaste är 1 och 2. Nu! Nej! Igen! Ja, vi fick en! 600 coins, Sam Larsson. Jag kan till och med sälja honom och göra massa coins. Vi fick en för 500. Det är helt sinnessjuk. Honom ska vi sälja igen. Kolla, han redan såld där. Åh, 1 och 7. Yeah, 2 Sam Larsson, 1 och 5 uppsatta. Mina damer och herrar, det här kommer vara laget som jag kommer gå in i dagens första match. Oh snap. Ja, nej, det är inte så jättebra. Jag menar, jag gillar FIFA 20 specifikt väldigt mycket. Spelmotoriken är ju fantastisk. Nej, han är ju bra på skilla. Finess! Det var nog min första finess. Och säkert den sista om det är så dåligt det är. Nej, vilken boll. Åh, vilken tackling. Kom igen. Bra. Kom igen, min brasilianare! Kom igen! Ah! Min första chans i matchen. Han Sancho. Min målvakt där, bra Olsen. Fint! Skjut! Oh my actual days! Han blockade det där. Oh, Olsen, mycket bra gjort. Skjut då! Oh! 1-0! Oj, oj, oj! Här har vi replay igen. Kolla in! Oh, snap! Åh! 2-0! Jag bara skriker, det är min commentary just nu. Hur är han i verkligheten? Jag vet inte. Det känns som han är lite overrated. Typ att Real Madrid vill ha någon kopia av Neymar, men jag vet inte. Nej. Fin boll där. Vinicius. Har vi någon i laget här? Skjut! Åh, vilket touch. Ja, synd där. Vi måste komma in och stänga in vinkeln där. Åh, bra. Det blev en bra chans där. Men jag försökte blocka. Det var dåligt. Nu är det kaos i mitt straffområde. Bra. Bra där. Passa. Synd. Fint. Skjut en till. Vilken otur vi har. Vi springer med honom. Kom igen. Nej. Bra räddat där, Olsen. Fint där. Gå Sancho. Jag är så dålig. En mot en. Lägg den tillbaka. Och så direkt skott! Oh my days, det var det snyggaste jag har gjort alltså. 3-0! Nej! Straff! Varför då? Varför blev det straff? Han slaktar mig, okej. Hur gör man straff? Är det som vanligt? Vad är det här? Men det skojar med mig. Vad är det här? De har ju ändrat det helt. Fattar ingenting. 3-0. Och den här motståndaren får äran att vara med på YouTube. Fy vad konstigt. Kolla, jag ser massa Sam Larsson här som går för 400. Jag kommer inte göra någon vinst på det där alltså. Jag kanske har gått i förlust alltså. Men för de säljs inte. Jag har lagt upp dem för 1 och 5. Det är ju inte så bra. Alltså grejen är, jag vill samla till Zlatan så fort som möjligt. Det är det jag vill göra just nu. 6000 coins, come on. Hallå, är det någon som vet hur man lägger såna coin boost? Jag fattar inte det. Har man inte så här typ coin boost? All right, mina damer och herrar, jag går in i match 2 med detta laget.
fullt i kemi. Vad är det? Det är den, vad heter det? Italienska ligan. Grymt lag ändå. Alltså det är viktigt att ha fullt i kemi. Gå för den! Åh, öppet mål! Ah. Skjut! Oh, han höll på nästan att lägga in den. Bra boll! Bra boll! Ner! Michael Owen! Dålig pass. Det hade blivit mål annars. Den är bra! En till! Åh! Nej! Hur missade vi den? Han spelar med nerver. Åh! Alltså han har sån tur! Nej. Nej! Nej! Ett skott och så går det in! Titta på honom. Jag tror att han är bra också. Åh, vad snyggt det hade varit. In med den. Come on. Kan ni se på de där pissstatsen? Det är det jag menar. Ett skott på mål och så går den in. Oh my days. Vad nära. Kom igen nu. Kom igen. Du skojar. Fatt i den. Jag vill byta honom. Oh my days. Jag hatar den strikern. Skjut! Alltså det är helt sinnessjukt. Den här killen har lever på tur. Jag fattar ingenting. Och så hände det där. Jag fattar ingenting. De har förstört FIFA. Michael Owen! Ja, din fattig lapp kan inte ens finisha en boll. Alltså det går inte. Ja, kom igen! Sista! Åh! Ja, ah, det är mål! Jag satte mål, jag kollade helt bort. Sancho, yes! Min right mid, jag la honom på topp. Jag bytte istället för den där Sanchez. Jag har haft hela matchen. Alltså jag tror alla highlights måste vara liksom från mig. Ja, vi får i alla fall med oss ett poäng här. Vi spelar liksom lika. 1-5 också härifrån, riktigt nice. Mina damer och herrar, 4200 coins. Däremot har jag säkert gjort en förlust på dessa två. Jag kommer inte alls kunna få dessa två sålt för detta priset. Så ja, jag har säkert gjort nog en förlust på det eftersom market har ändrats. Vi har inget ordentligt svensk lag egentligen, utan jag samlar till Zlatan. Han kostar ju runt 6000. Vi har 4000 coins just nu. Men det ska bli så mycket roligare med Zlatan liksom i laget. För då kan vi ju köra ordentligt med de svenskarna som vi har. För vi har ju en del svenskar ändå. Så det ska vi se fram emot. Jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Hoppas ni tyckte om serien och tycker att det här är kul. För det får ni jättegärna lämna en like. Ni får gärna tumma upp videon alltså. Skriv någon kommentar. Uppskattas. Jag läser precis varenda kommentar, bara så ni vet. Och ja, vi syns alltså nästa vecka. Och jag kommer försöka lägga upp i alla fall en gång i veckan. Så vi ses alltså nästa vecka med episod 3. Ha det gott allihopa.